De är tävlingsmänniskor och de är lite halvtjuriga på. De gillar att vinna helt enkelt. Top Team är en Scanias mekanikertävling. Det är egentligen till för att höja kompetensen och höja statusen för yrket. Och samtidigt är det väldigt, väldigt många av våra kunder som tycker att det är väldigt roligt att kunna reparera sin bil hos Sveriges bästa mekaniker. Det är lite en fjärde i hatten för dem. Vi är fem stycken grabbar kan man säga som är med och tävlar laget och sen så är det jag som är coach då. Man måste ha mycket poäng på varje station och man får inte ha några jättestora dippar. Kan vi säga till laget? Vi startar då. Varsågoda. Så har ni varit med om va? Ja. Nu har vi. De hade kunnat bli vad som helst men de har ju valt intresset och andra tillfälligt kanske måste ut in dem på det här men det krävs mycket för att bli så duktiga som de är. Styrning av generator, V5 styrning. Att du lär dig yrket tillsammans på ett annat sätt gör att du känner varandra på ett annat sätt. Från att du inte kan någonting till det att du blir väldigt duktig tekniker. Det är klart att det gör ju att du har en sammansvetsning som är väldigt tajt. Och detta är en tävling i lagsamarbete. Det finns mycket som man kan reta sig för som man har gjort. I världsfinalen, inte lyssna på dem som delar ut uppgiften till exempel här i början. För man är så taggad på att man vill börja så man står man är ju övertänd istället så då lyssnar man inte. Man vill ju bara komma igång.